Okej, kära Biologi 1-elever. Första gången vi får en videogenomgång. Woho! Och vi ska fortsätta lite med evolution. Och specifikt med indelningen av levande organismer. Systematik. Och taxonomi, kladistik och fyllning är den saker vi ska kommer titta på närmare. Och en av de första systemen som vi känner till för att dela in de levande organismerna är från Aristoteles, från cirka 2500 år gammalt system. Aristoteles hade ett enkelt system för att dela in levande organismer. Han erkände gruppen växter, djur framförallt, och delade in saker i de här två olika grupperna. Och han delade sedan vidare in djuren i de som bor på land, de som bor i luften och de som bor i vattnet. Och därefter även de som har rött blod och de som inte har rött blod. Vi hittar till exempel inte rött blod i insekter och snäckor och blötdjur och så vidare. Därefter så organismer som föder levande ungar, de som inte, eller föder inte levande ungar, eller inte föder levande ungar kanske skulle vara bättre. Och slutligen de rationella, och där hör vi de människorna, de som tänker, och de icke-rationella, det vill säga djuren och bestarna. Så en väldigt tydlig skillnad mellan människor och andra organismer. Men det här systemet har vi övergett. Den mest kända svenska forskaren kanske i världshistorien är Carl von Linné. Som vi hittar på åtminstone våra gamla, vad var det? 100 kroners sedlar, var det inte så? I alla fall, han har gett oss det namngivningssystem för organismer vi har idag. Det är ett binomialt namngivningssystem. Och det innebär att varje art har ett namn som är två olika ord. Det första är släktnamnet. Hos oss människor så är det homo, homo sapiens. Artepitetet, det är det som kommer efter, som är sapiens alltså. Så hela artens namn är homo sapiens, homo. Släktnamnet skrivs alltid med stort H eller stort bokstav, medan artepitetet alltid med liten bokstav. Det här kommer ni sen när ni har lärt det, kommer ni bli irriterad varje gång folk gör fel. Det är jätteroligt. Stort H eller stor bokstav för släktnamnet, liten bokstav för artepitetet. Carl von Linné, han delade in olika organismer även på deras utseende, precis som Aristoteles gjorde. Men han hade fler indelningar, många, många fler. Han började med att dela in organismer i olika riken. Två stycken hade Linnaeus. Han hade djur och växter, precis som Aristoteles. Men därefter så börjar han dela in dem lite mer noggrannare i olika stammar. Till exempel, och det använder vi fortfarande, idag så tillhör vi stammen chordata, eller ryggsträngsdjur. Och de delas sen in vidare i olika grupper. Och då är vi i vertebrata, de med ryggrad. Och de delar man i sin tur ut in i ordningar och i familjer och sen i släkterna och arterna. Så alla, inom en ordning finns det flera familjer. Inom en familj kan det finnas flera släkten. Och de här systemen har förändrats. Man har fört in allt eftersom man börjar kunna upptäcka andra typer av organismer. Till exempel så börjar man upptäcka mindre encelliga organismer på och erkänna dem på 1800-talet. Och börja dela upp dem i de som har inte har kärnor, prokaryota, och de som har cellkärnor, eukaryota. Och sen har man delat in det här vidare i olika grupper återigen. Och idag så, om man använder taxonomi, så har vi två stycken, vad ska jag säga, ovanför rike, så brukar vi egentligen kalla dem för domäner, då det är eukarya och prokarya, och inom
prokarya så finns det bakterier och archaea som är två olika grupper av prokaryota organismer. Och inom eukaryota organismer har vi protozoerna, kromista, plantorna, svamparna och djuren. Men det är inte alla som erkänner de här typen av uppdelningar, utan man kan göra annorlunda också. Linné var lite arrogant eller narcissistisk, men han tyckte att att alla andra system som hade gjorts var värdelösa, och att han tydligen att det här citatet åt sig själv: Gud skapade och Linné ordnade in, eller ordnade, säger han själv om sig själv. Det är jättebra att vara sin egen recensent. Och vi kan titta vidare på människan, så kan man se alla de saker vi tillhör enligt Linnaeus system. Vi tillhör riket animalia, djuren, och inom djuren så tillhör vi stammen eller fylumet chordata, de med ryggsträng, och under fylumet vertebrata och klassen mammalia, de som däggar, alltså har däggkörtlar, och under klassen teria, de som däggdjur som inte lägger ägg. Det finns nämligen däggdjur som lägger ägg. Ni kan kolla på kloakdjuret. Och under den klassen så finns en infraklass som är underklassen. Och det är däggdjuren som har moderkaka, mother cookie. Och sen tillhör vi ordningen, primates. Det är däggdjur med framåtriktade ögon, fem fingrar och fem tår. Och som gärna lever i träd. Och underordningen antropoidea, superfeminin hominoidea, som är människoaporna. Vi, alltså schimpanserna, bonobo, gorilla och gibbon, orangutang. Och slutligen så tillhör vi även familjen hominide. Det är vi människor plus våra utdöda släktingar. Det är Lucy till exempel, som ni kanske känner till från tidigare. Och släktet Homo, det är vi, Homo neanderthalis, och även några andra grupper som inte lever längre. Homo erectus, Homo habilis och så vidare. Och arten sapiens, den enda nu levande arten av släktet Homo. Så man kan alltså se det här som en slags indelning där vi börjar med väldigt grova indelningar, domänen. Inom där finns det en mindre indelning, riken och så vidare, i filum, klass, ordning, rovdjur och så vidare. Så att allting kommer närmare och närmare en specifik art. Men det går från grov uppdelning eller indelning till en väldigt småskalig indelning. Och det använder man fortfarande till viss del. Men det som skiljer... Det finns stora skillnader mellan hur vi gör idag jämfört med hur Linné gjorde det. Och det är att vi tar med evolutionen mycket viktigare än vad utseenden är. Och vi använder någonting som vi kallar för fylogeni för att utreda vilka organismer som är besläktade med varandra. Så vi ordnar in grupper som faktiskt är besläktade med varandra, inte längre bara på utseende. Och det kommer från Mr. Ernst Haeckel här nere till vänster. Han introducerade begreppet fylogeni. Så en fylogeni, det är ett hypotetiskt förslag på hur olika organismer är besläktade med varandra. Så han utgår alltså från Darwins evolutionsteori. Och här har vi ett exempel på ett fylogenetiskt träd över alla växter är i den här grenen av det här fylogenetiska trädet. Här har vi alla protister och här har vi alla djur som är liksom på en delar ett släktskap och med varandra. Protisterna delar ett släktskap med sig själva och växterna delar ett släktskap med sig själva. Men allting här kommer till slut samman och det är ett gemensamt släktskap längre bak. Haeckel är även känd för att beskriva det vi kallar för de här embryonalutvecklingen och hitta likheterna mellan besläktade organismer här. Det är han som har gjort de här fantastiska ritningarna och undersökningarna på utvecklingsstadien hos olika däggdjur. Eller inte bara däggdjur förresten, det här är olika ryggradsdjur är det. Och noterade likheterna.
Haeckel kom fram till en påstod att de här organismerna under utvecklingen liksom gick igenom sina tidigare utvecklingsstadium, till exempel att så att till exempel människor mer utvecklade än fiskar, så att människan som foster var först en fisk som sen blev någon slags salamander som sen blev en människa. Kallar man för rekapituleringsteori. Och samma som att en fågel var startar som sin utveckling som en fisk, blir en groda och sen blir en fågel. Så en väldigt tydlig liksom så här, målinriktad och mer komplex organism. Men det här är en nu falsifierad teori. Men det går inte att säga att att någon organismtyp är mer utvecklad än någon annan. Alla nu levande organismer har gått igenom en lika lång evolutionshistoria, kan man säga. Så man säger nu istället att de här besläktande arterna har en liknande fosterutveckling. Och ju mer liknande de har, ju mer sannolikt är att de har ett gemensamt ursprung. Eller närmare gemensamt ursprung. Så det här är kanske en mer korrekt enligt vad vi nu har för hypoteser, att vi har en gemensamt ursprung med liknande fosterutveckling, men de här blir lite olika mellan fiskarna, grodorna och fåglarna till exempel. Så att de här skiljer sig åt från varandra, men de är lika utvecklade. Haeckel är även känd för fantastiska målningar. Han är en riktigt duktig konstnär. Så de här kan man hitta och köpa på många olika platser. Hans ritningar över till exempel olika tagghudingar. Över olika amöbor som var skalamöbor här nere. Och här har vi mer tagghudingar. Här har vi en sjölilja till exempel. Spindlar. Titta vad fint, titta vad fint. Det här kan du köpa, kostar pengar. Men det är roligt att ha. Haeckel var dock en fenomenal rasist. Så han var riktigt skitstövel i många olika sätt. Och han tyckte självklart att europeer var de absolut mest utvecklade av alla människor. Så att man behöver... Ibland är det bra med vissa saker, ibland gör de vissa saker som är dumma. Så han var definitivt en rasbiolog och dum i huvudet på det. Men, fyll in ett sekret träd, viktiga. Så vi ska lära oss hur man läser ut ett sånt. I ett fyllgenetiskt träd så har vi några nu levande organismer eller arter. A, B, C, D, E i det här exemplet. Alla de här representerar, alltså ändarna på det här grenarna i trädet representerar nu levande organismer. Så man kan hitta de här i ändarna. Det är de som lever nu. Och längre bak här så finns det organismer som har utvecklats under tiden och från här och blivit A. Och man visar artbildning, visar man när det blir sån här uppdelning. Så här skedde en artbildning så att den här gruppen organismer skildes i sin evolutionära historia från B. Men här och bak, från den här punkten och bakåt så delar de det sitt evolutionära historia. Och de här kallar man ibland för noder, de här uppdelningarna. Och de här representerar någon slags urpopulation som delar sig och är besläktade med både A och B. Och samma sak har vi med C och D. Här har vi en nod som delar upp C och D. Så här har vi någon slags urpopulation som blev som C och D besläktade med. Och sen här bak har vi då förstås en till urpopulation där A, B, C och D alla har gemensamt med varandra. Och här ännu längre bak har vi en så där A, B, C, D och E är besläktade med. Så man kan se det även på andra sätt. Men här har vi alltså en gemensam stamfader till alla tre de här arterna. Arterna 1, 2 och 3. Här har vi en gemensam stamfader till arterna 1 och 2. Och samma träd kan visas på många olika sätt. Så här liggande, stående och eller med såna här grenuppdelningar istället. Och ibland så visar man någon slags skala här också. Till exempel här skulle den vara liggande, här skulle den vara stående och stående. Som visar evolutionär tid som man försöker spåra hur långt bak de här uppdelningarna har skett. Men här så ser vi inte den skalan utan då får vi säga att A och B de är lika besläktade med varandra.
Men vi vet inte exakt om den här uppdelningen mellan A och B skedde här eller någonstans, och C och D också. Så att den här kan ha skett mycket tidigare än den till exempel. Det har vi